Så du kommer nu? Tids nog har låtit vänta på sig. Men jag är redo. Det har jag alltid varit. Ta mig tillbaka. Det var den 11 februari år 1050. Men vi ska flytta oss tillbaka i tiden 46 år innan vi låter tidens sand återigen börja rinna framåt. Och med det börjar vår berättelse. Ingegärd var bara 4 år första gången som jag träffade henne här i Sigtuna, eller Situnum som det hette på den tiden. Ja, en vän till mig ristade in det på en sten här utanför kyrkan som numera finns nere på museet. Och ja, Situnum. Man kan fundera på var kommer namnet Sigtuna ifrån. Sig är ett annat namn, ett Noa-namn för Oden. Och det finns många som hävdar att det kanske har varit en kultplats för Oden en gång i tiden. Men mera trovärdigt är att Sig också betyder en våtmark och Tuna en befäst handelsplats. Det finns också en annan möjlighet som knyter an till det keltiska Sigodunon, som betyder en stark borg, fästning. Och det skulle då syftat på Fornsigtuna som på den tiden låg i Håtuna men flyttades hit. Nåväl, låt oss ta oss åter till Ingegärd. Det var mörka tider, precis som nu, ute vinter och kallt och mörkt. Och man samlades till hedniska riter. Det var blod. Eldar av mörker. Och samling kring hedna gudar med massa råbarkade, berusade män i en mansdominerad värld med sexuella undertoner. Och ni kan ju tänka er själva för en 4-åring, en fasansfull ungdoms- eller barndomsupplevelse som kom att stanna länge kvar i Ingegärds medvetande. Ja, Torgut hade precis kommit hitkallad av hennes far, ja ni vet, Olof Skötkonung, den första kristna kungen i Svea rike, med uppgift att ta hand om barnens utbildning och andliga växande i Kristi fotspår. Och precis då kom jag hit utanför vid dessa festiviteter. Det fanns ingen kyrka här på den tiden. Det var bara en skräckfylld stämning då några män fick syn på den lilla prinsessan Ingegärd. Nämen, titta, en så liten ensam liten prinsessa. Ska vi leka lite? Va?
Du kan inte ta mig, du kan inte ta mig. Och Ingegärd, hon stapplade bakåt, rakt in i min famn. Och mellan henne och mig fanns lyktan. Ingen fara Ingegärd. Vite Krist ska skydda dig. Och så började våran vandring tillsammans. Jag lärde henne skriva och läsa och tänka. Ja, för jag förstod ju att det var viktigt att hon kunde tänka också strategiskt. Eftersom hon skulle bli uppfostrad nu i en ny troslära. Som en prinsessa i en helt mansdominerad värld. Och hon lärde sig snabbt, mycket snabbt. Också att spela schack. Vikingaschack. Jag har det här vid min sida här. Det heter tablot eller nefatafel också. Och det går ut på att vi har en vikingakung och hans män som är omringad av en annan här. Och uppgiften är att ta sig ut ur spelbrädet utan att bli fångad. Ja, det finns ingen dam med på det här spelet. Jag hade ju förstås också hand om hennes syskon. Ja, både Astrid och Jakob. Men Ingegärd var speciell. Hon var intensiv, stark och med en väldigt vacker själ. Ja, jag minns speciellt ett par år senare. De lekte tafatt, syskonen. Och så på något sätt så kom vi över och leka bro, breja. Ja, ni känner väl igen den? Bro, breja. Bro, breja, stockar och stenar, alla goda renar, ingen slipper här fram, förrän han säger sin kärestas namn. Och så kom det där som alltid roade dem mest. Har du tagit prästens sko? Har du tagit prästens sko? Ja eller nej? Och så kom den där hemliga överläggningen där man skulle välja sol eller måne. Och beroende på vad man valde så hamnade man på varsin sida. Ja, och Ingegärd och jag, den gången vi hamnade på samma sida. Och jag ropade skämsamt: på styrka ifrån Vite Krist, och vi drog. Och vi vann förstås. Men ja, det är klart att syskonen de blev väldigt förtreta, förargade och sprang därifrån. Men inte Ingegärd. Nej. Hon kröp upp i mitt knä och tittade mig djupt in i ögonen och sa: när kommer den där Vite Krist? Alltså jag trodde det var du. Tids nog, Inge, kommer du att få träffa honom och kliva ombord på hans skepp. Som alla barn så växte hon upp allt för snabbt. Hon var snart en ung dam. En ung dam, men intresset för tablot, det följde henne hela vägen. Numer så spenderade hon mer tid med sin far vid hans bord och vid hans män runt omkring honom. Hon spelade inte längre med mig, utan hon spelade med honom, och det kunde gå hett till, må ni tro, för de var båda väldigt viljestarka, och det roade männen. Förstås till Olofs förtret, men också stolthet.
Och på så sätt så lät han henne ta del av allt det som var kungens och hans mäns åtaganden. Och inte minst hur de nu skulle ta sig an norrmännen. Ja, norrmännens hotfulla framfart och han den där Olav Haraldsson, den digre som Olof, pappa Skötkonung, kallade honom. Det betyder den fete. Ja, han var inte speciellt fet, men han var inte speciellt populär hos pappa Olof. Trots att han faktiskt åkte runt och kristnade folk på löpande band vart han än for fram. Så pass att han kom att kallas för Vite Krist. Ja, jag förstår att ni spetsar öronen nu. Vite Krist, det gjorde också Ingegärd. Men till skillnad från sin far så var hon inte det minsta orolig. Ja, ni kommer väl ihåg vad jag hade sagt till henne? Ja, eller hur? Vite Krist, Inge, ska skydda dig. Och nu var han på väg. Nu var han på väg mot Sigtuna. Skapade stor olust hos pappa Skötkonung. Men inte förstås hos Ingegärd. För hos henne skapades det bara förväntan. Tids nog kommer du få träffa honom, Inge, och kliva ombord på hans skepp. Och nu var han på väg. Sanden rinner väl aldrig så långsamt som när man faktiskt väntar på att något ska hända eller att någon ska komma. Men så plötsligt svepte budskapet som en löpeld in över lilla Sigtuna. De var på väg. Ingegärd skyndade sig ner till bryggorna och stod och såg ut över Mälaren bort mot horisonten. Och där kom de. Det var en hel armada, men Ingegärd, hon såg bara ett skepp. Och hon såg bara en man, trots att där var många. En man i första båten som stod och vinkade. Hon såg honom och han såg henne. Och på så sätt möttes två själar redan innan båtarna hade gjort sitt första strandhugg. Ingegärd tyckte han var gudomlig. Men inte bara gudomlig utan också gudomligt snygg. Det svindlade i hennes sinne. Ja, hon kom ju ihåg det som jag hade lärt henne om kärlekens alla olika former och som eros, agape, filia och libido. Kunde det vara möjligt att alla dessa kunde svärma runt en och samma relation, runt en och samma person? Var det alltså överhuvudtaget tillåtet? Eller var det tabu? Eller var det tablot? Ingegärd, som var strategisk och viljestark och en duktig schackspelare, valde det senare. Och i hemlighet utväxlade de snart ringar, trots att hon väl kände till om vad hennes far Skötkonung kände och tyckte om Olav Haraldsson. Nyheten kom och slog ner som en bomb i knät på pappa. Ja, inte för han någonsin hade erfarit vad en bomb är. Men låt oss säga tyngre än släggan i myntslageriet. Och den kom inte ensam. Nej. Stora rådet i Uppsala hade också låtit meddela att de ville inte
komma på obestånd med norrmännen. Nej, utan de ställde ett ultimatum. De ställde ett ultimatum att ändra fick han mista huvudet eller gifta bort sin dotter. Så att man fick till ett långsiktigt äktenskapsband som säkrade säkerheten mellan dessa två länder. Ja. Det sved. Det sved ordentligt. Det sved ordentligt i Olofs hjärta. Stolthet. Och han grinade illa. Han som hade besegrat allt och alla, skulle han nu låta sig besegras av sin egen dotter. Och han såg framför sig hur hans mannar skulle roa sig kungligt på hans bekostnad. Han kämpade efter att finna det där geniala motdraget när man känner sig slagen på fältet och motståndaren segervisst flinar på andra sidan. Vad skulle han kunna hitta på? Och så plötsligt infann sig ett illvilligt litet leende över hans läppar. Han hade ju 2 döttrar. Ibland i våra liv händer sådana där oförklarliga saker. Oförklarliga saker som när allting bara fallerar och rämnar och kärlekens alla former bara blir tillintetgjorda. Allt det som Ingegerd så ömtåligt i sin hand pulveriserades blev till sand. Tids nog skulle han ju komma. Och hon skulle få segla bort tillsammans med honom. Men det var uppenbarligen inte denna gång. Istället så blev hon trolovad. Trolovad med först Jaroslav av Kiev Rus. Och Astrid fick Olav till sin gemål. Allt för att pappa kungen ville stärka sina allianser mot de starka danerna söderut utan att förlora sitt ansikte. Och så blev det att Ingegerd och Olav kom att få kliva på varsitt skepp som seglade i motsatt riktning. Den ena åt öster och den andra åt väster. Men innan hon steg ombord så slet hon av sig ringen och kastade den i fädernesjorden, där den så småningom senare kom att hittas vid arkeologiska utgrävningar i museiträdgården, där troligtvis Kungsgården en gång lär ha legat. Och hon lämnade inte bara fäderneslandet bakom sig utan också barndomslandet. Jag kan bara tänka mig vilken vanmakt hon måste känt ombord på den båten, och vilken rädsla för att bege sig så till ett främmande land och ett främmande språk, en främmande kultur och en främmande religion. I och för sig inte helt olikt vad många fortsatt än idag i våra tider här och nu faktiskt utsätts för. Men dock. Och det var där år, inte riktigt säker på, men runt 10-20 där som jag fick lämna henne här. Gå nu, Ingi. Jag kommer alltid att finnas här vid din sida, även om du inte kan se mig. Och ta med den här, Ingi. Ta med den här schackpjäsen. Det behövs en dam på spelbrädet. Det behövs
en stark dam. Och det är du. Ta den, Inge. Ta den, ta plats, ta blott. Kanske stirrade hon där ute ner i de svarta lockande böljorna. Men jag hoppas att hon verkligen mindes det jag hade sagt till henne innan hon gick. Att Herrens vägar, Inge, är outgrundliga. Och på något sätt så kommer du, jag lovar, på något sätt kommer du få det så innerligt du längtar efter. För om du skulle ta livet av dig nu, så har ju allt jag lärt dig gått om intet och varit förgäves. Hon måste helt enkelt bara förlita sig på Herrens dygder. Tro, hopp och kärlek och sin egen kraft. Men tilltron där till kärleken, ja, den hade hon självklart just då förlorat. Hon försökte kanske hålla modet uppe. Kanske sjöng hon där ute på havet. Bro, bro, breja, stockar och stenar, alla goda renar, ingen slipper här fram, förrän han säger sin kär. Sen blev det tyst. Det fanns ingen återvändo. Hon var framme vid den punkten som i våra klassiska berättelser kallas för the point of no return. Så skulle hon kasta sig ner i det mörka svarta, eller höja blicken mot horisonten. Ingegärd, vite Krist ska skydda dig. Djupt inom henne hördes den inre rösten som kom till henne i stillhet. Och det fanns gott om tid till det på resan över, även om seglatsen säkerligen inte var någon rofylld kryssning. Men hon var heller inte ensam. Med sig på båten så hade hon Ragnvald som sin rådgivare och följeslagare, och hon reste som det angår en vikingaprinsessa. Och mina böner följde med henne förstås hela vägen tills hon slutligen anlände tryggt och ståtligt till Jaroslav, storprins av det Kiev-ryska imperiet. Och här börjar ett nytt kapitel. Nytt kapitel och bråda dagar i Ingegärds liv. Ja, förstås ett stundande bröllop. Nya ringar. Och så väringar och russmän sida
vid sida för Jaroslav. Han hade precis intagit Kiev med hjälp av pappa Olofs svenska vikingar och satt nu på tronen såväl över Novgorod som Kiev. Och detta var början på det Kiev-ryska furstendömet som bara skulle fortsätta att expandera och expandera. Och Ingegerd, hon kom så att få ett nytt russmodifierat namn. Irina. Och de där små Sigtuna-kapellen, ja, de byttes ut mot rundtonade kristortodoxa kyrkor och katedraler. Och tillika så med husen. Hon fick börja lära sig ett nytt språk. Ja, hon följde mitt råd och placerade sin dam även på Jaroslavs bord, kungabord. Och där fanns mycket att göra, må ni tro. Hon fick också en egen landsdel i brudgåva. Ladoga kom den att kallas, eller snarare den kom senare att kallas för Ingria efter Irina. Och dit skickade hon så Ragnvald att regera i hennes ställe eftersom hon själv hade så mycket att göra. Och Irina, hon värnade speciellt mycket om folket, om de fattiga och om barnen i sitt nya hemland och blev därför väldigt fort omtyckt. Jag är personligen helt övertygad om att hon också var sin makes främsta rådgivare i alla de riksangelägenheter som han var tvungen att tackla. Och så pass att Jaroslav en dag kom att kallas Jaroslav den vise, då han blev den första att stifta lagar för folkets bästa. Och det sägs ju att bakom varje framgångsrik man står en stark kvinna. Och där fanns Irina. Hon var fortsatt viljestark och uppvuxen och van att finna sig vid kungens bord. Ja, ni kommer väl ihåg tablot. På engelska så heter faktiskt tablot kungens bord. The King's Table. Irina kom också att få många barn. Ja, faktiskt fick hon det första barnet redan inom första året hon var på plats efter hon anlänt. Och de fortsatte sedan att komma. Hela 9 stycken lät det bli som skulle samlas omkring henne. Och jag brukar fundera på vilka lekar lekte hon med dem. Fick de också leka bro, breja? Vilka sagor berättade hon för dem? Och vilka sånger sjöng hon för dem? Och fick de lära sig att spela tablot? Och jag tänker att det här innebar ju att hon samtidigt balanserade tillvaron i att vara gravid, småbarnsförälder och med att bistå Jaroslav i allt hans regerande. Men hon rådde på mycket, men hon rådde inte på allt. Jaroslav, ja, han hade ju som ni hörde erövrat sin position i strid och i krig mot sina egna bröder. Det är en ganska tråkig historia det här. 3 av dem var döda.
den fjärde besegrad. Den femte hade han som livstidsfånge. Och nu så stred han mot Sviatopolk. Sviatopolk som inte gav upp. Han var förvisso den sjätte och sista av dem. De var 7 stycken syskon. Men Irina fick vid ett flertal tillfällen agera fredsmäklare. Ja. Till och med så pass att hon vid 2 tillfällen träder modigt in mellan de 2 uppställda härarna som står redo att drabba samman. Hon har barnen med sig och ställer ett ultimatum till både sin make såväl som svåger. Vi flyttar inte på oss! Vi flyttar inte på oss! Och om ni vill strida blir det också över våra döda kroppar. Prata med varandra istället. Och spara alla dessa liv på tvännesidor. Och låt dem få återvända hem till sina familjer. Som längtar och är så oroliga för att få se dem. Och där gör de bättre nytta. Inte bara för sina nära och kära. Utan också för det land som ni båda bråkar om. Och det blev inga strider. Inte den gången i alla fall. Eller de 2 gångerna. Ja, Jaroslav fick förvisso träda ifrån sig några landområden till sin yngre bror. Men de kom han så småningom att få återigen när brodern gick ur tiden. I Sigtuna och Svealand blåser förändringens tider. Pappa Olof har dött och efterträtts av Jakob. Jakob som samtidigt passar på att ta namnet Anund för att blidka Uppsala grupperingarna kring Asacentrat där. Och har så både ett ben mot kristendomen och en mot asatron. Här i Sigtuna är 7 stycken kyrkor byggda som en slags fortifikation i kristendomens utkant och till stöd mot Uppsala. Astrid, hon har fått barn med Olaf men ingen son. Olaf i sin tur, han har förlorat sitt kungadöme eller kungakrona. Och det här ger anledning för Irina att en gång bege sig ner till hamnen för att se ut efter Olafs skepp. När Olaf så kommer för att söka uppbackning i återtagandet av sin kungakrona. Med sig har han dock sin enda son Magnus som är ett utomäktenskapligt barn. Han tänker att han ska lämna Magnus där i tryggt förvar medan han ger sig iväg på sina erövringståg. Men den här korta visiten, den blir rätt så lång. Och han dröjer sig kvar där i Novgorod. Och för att undvika eventuella rykten och skvaller. Ja, ni vet det där med att det sägs att kärlek, gammal kärlek, aldrig rostar. Så låter Jaroslav skicka iväg dem till Irinas gård där i Ingria. Och vem vet vad som utspelar sig där och vilka förtroliga samtal och överenskommelser som de gör. Olaf har lite onda föraningar inför sin hemresa. En resa som faktiskt kommer att ta honom till det ödesdigra slaget vid Stiklastad. Efter han har givits av ungefär 8-9 månader så föder Irina ännu ett barn.
Ungefär samtidigt så nås hon också av budskapet om att Olav har stupat. Men också berättelser om märkliga mirakler som verkar följa i spåren på hans sista resa. En källa ska ha brutit fram där han föll och den som kom för att hedra hans sista vilorum har blivit helade från sina krämpor. Olav blir så kanoniserad, helgonförklarad i Norge och förblir sedan den dagen ett norskt skyddshelgon. Kanske går så Irina en sista gång ner till hamnen för att se ut efter hans skepp. Efter Vite Krist som en dag skulle komma och hämta henne på sitt skepp. Men hur skulle han nu komma? Och hur skulle han hitta fram med sin båt? Djupt inom sig tänker hon tankar som långt senare skulle komma att inspirera liturgisk psalmdiktning. Var inte rädd, det finns en mörklagd hamn. Du ser den inte nu men färdas ändå dit. Psalm 256, Ylva Eggehorn. Den skrev faktiskt här på Sigtuna-stiftelsen. Så vänder hon åter från att ha många barn att ta hand om. Både nu sina egna och andras och därtill ett stort furstendöme som sträcker sig från Baltiska till Svarta havet och ytterligare ett par barn ska det bli innan hon så sätter stopp och ställer ett ultimatum. Inga fler barn. Det är dags att förvalta de vi redan har. Och hon gör det väl, för nu inleds ännu ett nytt kapitel i vår berättelse och hennes levnadshistoria. Så inleder hon och skapar tillsammans med Jaroslav det första ryska guldåldern, och de flyttar från Novgorod till Kiev. Tillsammans med sina barn nu på spelbrädet så börjar de positionera ut sina pjäser. Sönerna här, de blir furstar i olika landsdelar och ingifta med drottningar och prinsessor som en dotter till det bysantinska riket och sina 3 döttrar, de blir drottningar i Frankrike och i Ungern och i Norge. Och på så sätt så har de tecknat in en stor del av vårt nuvarande Europa. Men hon samlar också alla sina barn och får dem att lova att inte strida mot varandra och ta lärdom av den dystra historien från deras far och dessa 7 blodsbröder, där den enda som finns kvar är deras far, nu med en pil i sin höft. Så de gjort honom delvis förlamad. Hon hjälper så Jaroslav med sanningslagen, den första ryska grundlagen, vilket för alltid kom sen att ge honom epitetet Jaroslav den vise. Olavs son Magnus beger sig tillsammans med Ragnvald österut för att så småningom samregera med den norske kungen Harald Hårdråde, som är gift med Irinas dotter. Och Magnus, han kom att gå till historien som Magnus den gode. Ragnvald, han får vidare till Orkneyöarna, där han i sin tur samregerade med sin kusin, men kom att stupa där i maktkamp med densamme. Det som blev kvar var en Ragnvalds drapa som skaldades där om honom.
Ja, nu blev det väldigt mycket världsligt på en gång. Men Irina, hon fortsatte hela sitt liv att förlita sig till Herrens dygder, tro, hopp och kärlek. Och inte att förglömma det där som ni redan hört, sin egen kraft. Och Turgot, jag var med henne i bön så gott jag nu kunde, för i handling var jag ju begränsad eftersom avståndet var så stort oss emellan. Men min kraft, den började sina den också. Och den där nedriga spetälskan som spred sig ifrån Europa norrut kom till sist också till våra trakter här, och med hjälp av den så kom jag att gå ur tiden år 1045. Men lättad från mitt fysiska väsen så kunde jag nu röra mig mera fritt, och tillsammans med Olavs ande så tog vi oss till Irina och uppenbarade oss för henne med budskapet om den roll och viktiga uppgift som hon hade fötts till. Hennes liv var inte en slump. Hon var ju en nyckelpjäs på bordet. Inte bara till kungens bord utan också för Guds rike, Herrens tjänst. Och Irina välsignade våra närvaro och lät oss så gå vidare in i ljuset. Men med en önskan om att, och faktiskt en uppmaning om att Olav en dag skulle återvända och hämta henne när så var dags. Och med det så började ännu ett kapitel. Irina avsäger sig kronan och blir istället nunna. En nunna av den strängaste ordningen. Hon får nu namnet Anna. Anna inspirerat av, som ni kanske känner till, Jesu moder Marias mamma. Och ägnar så sin tid med att bygga upp den rysk-ortodoxa kyrkan. Och tillsammans med en av sina söner så startar hon att bygga katedralbyggen och anbefaller att få ryskkyrkan byggd här i Sigtuna. Men Annas tid liksom som vår tid här tillsammans börjar nu rinna mot sitt slut. Och det är dags för mig att gå våran början till mötes.
Så du kommer nu? Ingen fara, Ingegärd. Vite Krist ska skydda dig. Förlita dig på tro, hopp och kärlek. Och din egen kraft. Kom ihåg allt jag lärt dig. Du kommer bli odödlig. Och det är dags att stiga ombord på hans skepp. Det är bara du och jag kvar på bordet nu. Jag har också mitt rike. Du kan omöjligt vinna. Det är alltid mörkast innan gryningen. Jag är inte ensam. Inte? Men jag ser då ingen. Vad väntar du på? På att Vita Krist ska komma. Jag har väntat väldigt länge. Tids nog ska han komma. Han borde vara här nu. Ja, vackert. Så hjärtskärande. Om jag nu hade haft ett hjärta. Han är blott en blek skugga i ditt förflutna. En metafor. Och här på brädet finns fortfarande bara du och jag. Du är också en skugga. Den mörkaste av alla. Sluta kämpa emot. Man kan inte ta koll på något som redan är dött. Man kämpar inte ihjäl en skugga. Man förintar den med ljus. Så du kommer nu. Tids nog har låtit vänta på sig. Men jag är redo. Det har jag alltid varit. Ta mig tillbaka. Hem. Man leker inte med döden. Det går inte att ändra på spelets regler hur som helst. Det måste alltid finnas en balans mellan liv och död. En gräns som du just har passerat. Om inte du följer med nu, då kommer jag ta någon annan i ditt ställe. Av ditt kött och blod. Ett offer. Ett blod. Ett tablod. Anna Helgon förklaras strax efter sin hädanfärd och på så sätt blir hon odödlig, blir heliga Anna av Novgorod och finns nu som en ikon i Mariakyrkan Sigtuna. Hennes kvarlevor vilar tillsammans med Jaroslav i en sarkofag i Sofiakatedralen i Kiev. Vem vet? Kanske kom hon och Olav som helgon att byta en annan typ av ringar där i ljuset på andra sidan. Oavsett, många är de som pilgrimsvandrat för att söka hjälp och inspiration i hennes och Olavs fotspår. Och det kan också du göra. Till exempel ut med den nya Ingegärdsleden. Under den vandringen kan du meditera över den trefaldiga frågan. Hur skulle ditt liv te sig om du såg det genom Ingegärds ögon? Hur skulle ditt liv te sig om du såg det genom Irinas ögon? Hur skulle ditt liv te sig om du såg det genom Annas ögon? Tack för att du har tagit dig tid att följa med oss i denna skildring. I Kristi tjänst, Eder Turgott.